3, 2, 1. Beware. Kestane. Beware. Morgan, akta. 3, 2, 1. Beware. Morgan, kom in. Grupp 3 kan jag säga. Grupp 3, kör. Rätta taget. Beware. Taget igen. Kastar mitt upp. Beware. 3. Beware. Tackar röd. Fyra, lämna in den. Fyra, Barbs. 3, 2, 1. Antar. Kommer nästa wave om 7, Jerus. Beware. Tack upp. Kastar. 3, 2, 1. Kapp 2. 6, sen går upp. Det på boss. 3, 2, 1. Jag drar in den. Ta en. Nej, tillbaka. Okej, ta en tom 2. Ta en tom. Stacka upp. Jag sticker ner. Kapp ner här nu så jag behöver. Ja, så pojtan här. Ta. Back up. 3, 2, 1. Nej. 3, 2. Jag kan ta bossen. Sådär. Där, nu, så. Kan ta bossen. Lämna in. Nu lämnar jag. Beware. Igen. Akta boll. Ta boll då. Second pot, hörni, kom igen. Ressa. Kontrollera positionen här nu så att får man så jävla skit på oss när den här livar. Så stackar fan inte. Nu facear vi direkt. Jättebra. Ni har era positioner. Positioner. Akta nu bort från den bara. Så långt bort du kan. Det ska inte vara någon healing i den här fasen. Sista kollapsen är i bossen. Sen kör vi på bossen. Efter den kollapsen. Bra, let's go. Då säger han lite mitt om ni kan. 3, 2, 1. Akta orpsen. Tack. Ta. Growth. Kolla vart det är.
Tompa. Är de stor? 3, 2, vänder dem. Beware. Och så spread. Beware. Tanta. Avoid, akta er. Stå där du är safe. Och så gå sidan. Vänder om. Tanta. Spreada. Håll bort. Håll bort. Låt oss spreada. Ja, då håller jag på lane. Vaken era positioner. Weskin shout. Kommer growth igen. Tanta. Lundrar du AM här? Bra. 3, 2, 1. Kända bark. Vänta lite nu. Rädda, rädda. Vänder om, vänder om, vänder om. Shout snurpan. Jag drar den. Kända, drar. Ja, bra. Akta er. Akta svamparna. Komma orts i blå. 3, 2, 1. Vänder om den sista. Spreada och vänder om. Vänder om. 1. Vänder om, spread. 4. Så ja, men det är snyggt. Bra jobbat, gubbar. Nej, fan! Jag hade alltid smått. Jag hade redan fullen. Fan inte.